Känner ni doften? Det luktar fis! Det är doften utav sommarlov, mina vänner. Och för er som missat det så har jag och Gymmislätt alldeles egna sommarlovslåt som finns en länk ner högst upp i beskrivningen. Men vi ska idag fira att det är sommar genom att kolla på coola vinteruppfinningar som är helt galna. Här till exempel har vi en kille som har behövt åka över sjön varje dag. Och han hade lite problem. Han kunde inte cykla över sjön. Och han kunde inte ta båten för det var ju is på vattnet. Så därför så gjorde han den här uppfinningen där han ska använda ett klingblad, säger man så. Okej, så han börjar med att ta bort hjulen på cykeln. Alright, han tar bort däcket, själva gummidäcket, och så han bara har fälgen kvar. Och nu håller han på att skär till själva det nya däcket alltså som ska ersätta gummidäcket. What? Skojar du med mig? Okej, där ser vi att vi kallar det däck. Det är exakt det är, klingdäcket. Vi ser att han börjar få till det nu. Det ska bli sjukt kul att se. Funkar det? Funkar det inte? Det borde ju funka. Såvida den inte är så vass att den fastnar i isen till och med. Wow, alltså. Det där ser ut som, jag vet inte vad det ser ut som. Det ser ut som ett vapen. Okej, nu. Sanningens ögonblick. Åh nej, det funkar inte. Nej. Nej, han har spenderat all den här tiden och så funkar det inte. Men vänta, det borde ju funka. Är den för vass? Ah, den var för vass tror jag. Så han måste typ göra dem. Ah, okej, han är smartare än mig. Det var väl ingen nyhet. Han har satt på någon form av extra liten pigg på varje sån här som sticker ut. Och då på så... Yes! Bra jobbat! Kolla! Okej, det här är faktiskt sjukt. Nu kan man officiellt cykla på isen. Det är inte särskilt lätt eller smart att cykla på is med vanliga däck. Det är lätt att man halkar. Det där kommer definitivt hjälpa till med det. Skriv ner i kommentarfältet, hade du velat haft en sån där cykel? Så, nu kommer vi till något nytt som heter Orbiter RoboPlow. Det verkar som att det är en, ni vet, robotgläsklippare. Men... det här är en robotplog, mina vänner. Och det ska bli sjukt kul att se. Kommer den här kunna orka med och pusha bort allt sina... What? Skojar med mig? Åh nej, det är livsfarligt att ha den nära vattnet. Tänk om du skulle åka för nära vattnet och ramla ner. Den ser inte så billig ut den där mackapären. Man lär nog se upp. Men rackars bananer var smart. Jag tror det kommer bli mer och mer sånt här i framtiden. Det kommer bli mer och mer robotar som ersätter saker som vi gör. Jag kanske inte kommer att stå här om 3 år. Det kanske kommer att vara en robot som står här då. Åh nej! God afton gott folk och gott och varmt välkomna till Tomus robotshow. Vad gör du? Hej Jeff. Jag vill äta upp dig. Nej! Jag vill äta upp dig. Okej, här har vi en annan ypplig uppfinning. Och jag vet inte vad den kallades. Men man sitter som på en snowboard. Hur många av er åker snowboard eller åker skidor? Skriv i någon kommentarfält, det vill jag gärna veta. Så man kan alltså styra den, man sitter på den och så kan man styra den. Det är lite grann som en kälke skulle man kunna säga. What? Alltså det där är så coolt. Alltså fatta vad skönt, man slipper ju stå upp. Man kan sitta ner hela tiden när man är på och åker skidor. Fast det ser också lite farligt ut, det måste jag erkänna. Man får nog ta det lugnt, det är bra att han har både hjälm och skydd där. Okej, så här har vi här har vi en för alla er som tänker skotta snö i sommar. Just det. Om ni tycker det är jobbigt så kan ni skaffa en sån här. Den där gillar jag. Ni vet, Tom, han brukar vara ute och skotta snö ibland. För jag och Jimmy har ett hus. Och då kommer det snö ibland på sommaren. Inte så ofta på sommaren, på vintern. Och då kan det vara lite jobbigt faktiskt. Vi har inte jättestor gård, men då skulle en sån här vara perfekt. Hade det inte det, mina vänner? Okej, det ser rätt ful ut dock. Okej, så nu kommer en riktigt sjuk uppfinning, mina vänner. Det är, ni vet när man är ute på vintern och går och ser lite halt ute för det är rackarns snö. Då ska man använda något som heter Grip Force tydligen. Tydligen ska det hjälpa till med ens grepp i marken. Och den här skon är tydligen uppfunnen av honom, den heter Grip Force. Ni ser att det är någonting under skorna. Jag har ingen aning vad den gör. Men det ska bli kul att se. Okej, man är ute och går. Okej. Vad händer då? Jag skulle gärna vilja veta, vad händer då? Kommer de där åka ner om man halkar? Eller kommer de åka ner när de känner av att det är liksom halt underlag? Okej, en nyckel. What? Man nyckel? Eller vadå? Man vill rädda om någonting? Jag fattar. Då kan man aktivera så att man har bra grepp bara på vintern. Men man kan även använda det på sommaren, verkar det som. Nästan! Och nu snackar vi! Okej, det känns konstigt att prata om allt det här nu. Det här är sommarlov och allting. Men det är det som är kul också. Här har vi någonting som heter sladdnis. Tror jag, nisled eller någonting sånt. Jag tror jag fattar vad det är. Ser ni de där? De där ska man ha i pulkabacken. Men man kan då stå på knäna sådär. Hur räcker slags inte det? Det är som små pulker fast för varje knä. Och då betyder det att man kan åka rätt ner. Jag tycker den där är riktigt coolt. Men okej, det var exakt det jag skulle fråga. Hur funkar det om man skulle vilja ta av sig dem? Men man behöver inte ta av sig dem. Man kan gå runt med den också. Alrighty dude. Man skulle kunna säga att man ser ut som en robot med den där också. På ett sätt. Man ser ut som en liksom cooling när man går runt med den. Men jag undrar en sak till. Den där verkar gå riktigt räkande snabbt. Jag tycker det verkar nästan lite farligt, mina vänner. Om ni någon gång skulle köpa något liknande, se till att använda hjälm. Lova mig det. Och var försiktiga. Det ser lite coolt ut. Du måste wow, skojar du med mig? Är det där uppspeedat eller? Jag tror det var uppspeedat. Jag vet inte riktigt. Alltså hur coolt, så att de blir jagade av någon. Tänk om man skulle bli jagad av någon i skidbacken. Typ spelmästaren kommer efter den. Och så ser man backen där, då bara kan man hoppa ner. Och så glider man ner som han gör. Och sen kan man bara fortsätta springa när man kommer ner. Då kommer inte spelmästaren ha en enda chans. Det är riktigt räckat bra. Okej, Infento, vad är det för någonting? Det där ser ut som en av de första vi kollade på, tycker du inte det? Det ser ut som det. Okej, de monterar ihop den här. Jag tycker det ser ut som någon form av bob eller sled av något slag. Det var fruktansvärt ful. Men det kan ändå vara riktigt nice, vi får se. Ser ni, man kan ha en liten korg på den också. Så man kan lägga alla snöbollar ifall man ska, kolla! Ifall man ska snöbollskriga eller någonting, kan man lägga alla snöbollar där bak och så bara kasta på spelmästaren. Eller en spolare om man skulle vilja det. Jag undrar en sak bara. Man kan dels ha den som en fraktsätt, men dels kan man ha det för att åka ner med. Men kan man åka ner och, ja, kolla den här killen längst fram där. Han har den där i bak så man kan frakta saker. Plus så sitter han på den. Det där var riktigt coolt. Riktigt coolt. MTT-136. Jag vet inte vad det betyder, men det där ser galet ut. Jag vet inte riktigt vad det där är. Är det en snöskoter? Men vänta nu. Jag fattar. What? Det där ser ju direkt livsfarligt ut. Åh nej! Vänta, nu kör den ju fast. Nej, jag kommer fram ändå. Det verkar alltså vara någon form av snöskoter. Fast ändå inte. Det är typ så ett stort band som man håller i bara. Och så åker man med. Frågan är, kan man åka ner för saker? Kan man åka ner för en backe med den? Nu ska vi veta. What? Han flyttar en hel bil med den. Okej, det verkar som att man har många användningsområden med den här vinteruppbindningen. Okej, nu åker den neråt. Nice! That's it för den här gången. Tack för att du kollade på den här videon. Nu ska det bli skönt att gå ut och sväng. Det är trots allt sommar och det är långt kvar till vintern, mina vänner. Tusen tack för att ni kollar på mig, för att ni kollar på mina videos. Det blir så mycket för mig. Kom ihåg att ni är fina, precis som ni är. Så fortsätt alltid vara så sprudlande härliga som ni är, mina vänner. För ni är fina, precis som ni är. Glöm aldrig bort det. Ha det jättebra nu, så ses vi snart igen.